Jag har inte så stor och aktiv roll i det här seminariet som det är SILF som står för. Carina Dahlöf och Johan Almesjö ska strax komma upp på scenen och hålla i det hela. Men vi stod här och diskuterade lite grann tillsammans. Vi hade lite sifferexercis. För som ni vet så handlar ju det här seminariet om lärdomar från det privata näringslivet. Vi ska prata med tre stycken företrädare för tre stycken företag som tillsammans är ganska duktiga på att bränna pengar, så ja, det var omedelbart någon som sa, men vi är duktiga på att spara också. Och så försökte vi komma fram till hur mycket pengar ni gör inköp för, och kom fram till att det handlar om 150 miljarder. Visst var det så, va? Ja. Och då vet ni ju själva den här siffran som brukar nämnas i samband med man diskuterar offentlig upphandling och dess värde och så. Då ligger vi ju då någonstans där mellan 600 och 800 miljarder. Men de här tre herrarna köper ändå då för ungefär en tredjedel utav den summan som vi brukar diskutera. Det kan ju vara bra att ha som jämförelse när de så småningom kommer igång här under ledning av Carina Dahlöf och Johan Almesjö. Och ni kan ju faktiskt presentera herrarna, tycker jag, nu när jag har presenterat er. Så välkomna upp på scenen. Till publikens, ja ni vet, spontana jubel. Då lämnar jag scenen åt er helt enkelt. Tack och era gäster. Tack så hjärtligt. Hjärtligt välkomna till det här spåret där vi ska prata lite om privat, alltså erfarenheter från privat sektor. Och vi har med oss tre av de dominerande företagen i Sverige som tillsammans omsätter, alltså nästan en tredjedel, nästan mot en hälften av vad offentlig sektor omsätter. Så att det är jättekul att flera av er har valt att stanna kvar för att lära er lite, hoppas jag, och kanske utbyta lite erfarenheter. Jag som står här är ansvarig för SILF och jag har med mig Johan som bland annat sitter med i SILFs styrelse. Men du har också en annan roll inom det offentliga i Gävleborgs kommun, eller hur? Ja, nästan. Nästan. Jag säger alltid fel, kommer alltid säga fel. Vi kommer att lägga upp det så att vi börjar med att Lars, som inköpschef på Ericsson, kommer att börja presentera lite hur de jobbar. Sen kommer både Thomas och Magnus, som är från både Tieto, och Claes Olsson att komma upp. Och sen kommer vi att tala lite om utmaningar, erfarenheter och rollen som inköpare och logistiker i den privata sektorn. Så hjärtligt välkomna. Jag har en grej som jag jättegärna skulle läsa upp lite innan till. Och det är så att, jag vet inte om ni vet, men Peter Krall gick, den lilla gurun inom inköp, var och hälsade på oss här för ett år sedan, och han sa så här: Sverige har inköparna och logistikerna att tacka för mycket. Stor makt, man hanterar 50-80% av kostnaderna. Han ställer sig frågan, varför ska vi bli konkurrenskraftiga? Är det för att överleva? Är det för att vinna? Eller är det för att skapa win-win? Han säger, det är för att skapa win-win. Det är vad sourcing och supply handlar om. Man behandlar leverantörerna med förtroende och hållbara samarbeten. På landsnivå, företagsnivå och individnivå. För att ett land ska bli konkurrenskraftigt måste individerna och företagen utvecklas och må bra. Jag tycker de var fantastiskt bra ord från honom. Och med de orden, Johan, ja, ska vi ta upp Lars Nordén och sätta igång lite... det du vill prata om, eller hur? Hur bra vi är på det här med inköp. Absolut. Du kommer snart att få också klyftiga frågor från dina kollegor, eller hur? I inköpsrollen. Så jag lämnar med en varm hand över till dig. Varsågod. Tack. Jättekul att vara här. Vi ska försöka ge lite glimtar in i hur vi jobbar med inköp i den privata sektorn. Och som sagt, jag kommer från Ericsson. Inköp på Ericsson handlar idag väldigt mycket om att skapa värde. Vi fokuserar inte bara på kostnad, utan det handlar väldigt mycket om att skapa värde. Det är den väldigt tydliga trenden inom inköp på Ericsson. Jag har bedömt att titta lite extra på att presentera lite extra kring kategoriledning och leverantörsstyrning, eller category management och supplier management. Jag kommer dock först börja med några korta ord. Vad är Ericsson och vilken miljö arbetar vi i inköp på Ericsson? Så det blir väldigt kort, men så här är det, att vi är idag världsledande inom ett antal olika segment.
Och det är väl kanske det översta segmentet som många kopplar ihop med Ericsson idag. Vi är ju världsledande på mobilsystem. Vi gör inte mobiltelefoner längre, vi gör mobilsystem, det vill säga nätverken som de här telefonerna pratar med. Oerhört komplexa och avancerade nätverk som vi levererar och har världens största marknadsandel på eller inom. Det som kanske också inte många känner till är att vi har en väldigt stor tjänstesida. Vi säljer väldigt mycket tjänster kopplade till dels våra produkter men också utanför våra produkter runt om i världen. Vi är ju självklart en väldigt teknologibaserat företag. Drivs mycket av forskning och utveckling. Vi har 35 000 patent. Väldigt bra för att differentiera oss men också faktiskt vi tjänar pengar på att licensiera ut våra patent till våra konkurrenter. Vi har ungefär 25 000 inom R&D som ska utveckla alla dessa fantastiska produkter. Utöver det så har vi faktiskt 10 000 konsulter inom R&D som bland annat vi har från Tieto som min kollega är på scenen så småningom här. Som vi har primärt i lågkostnadsländer som Indien och Ukraina, Polen och så vidare. Men även på andra ställen runt om i världen. Omsätter 228 miljarder visade sig i förrgår för 2014. Och på tal om tjänstesidan, vi opererar nätverk åt våra kunder. Som alltså kunderna opererar inte de själva. Utan de här nätverken, typ Telia eller några andra, nu gör vi inte just för Telia, men vi opererar många av våra kunders nätverk för motsvarande för 1 miljard abonnenter för mobiltelefoni runt om i världen. Och överhuvudtaget vår utrustning supportar 2,5 miljarder av världens befolkning idag. Och kopplat till det här, det är 64 000 personer med Ericsson som jobbar med tjänster av 128 000. Så det är bara en glimt om vilka vi är på Ericsson. Några väldigt korta ord om vart vi är på väg som bolag och varför vi är på väg dit. Och egentligen försöker vi klara med den här väldigt enkla modellen. Det tog 100 år ungefär att koppla ihop platser. Det handlar om att vanlig telefoni, man tog en tråd från en plats till en annan plats och man kopplade ihop platser. Kopplade inte upp personer, man ringde hem till någon eller till ett företag eller så vidare. Den evolutionen tog ungefär 100 år att utvecklas. Sen kom det någonting som heter mobiltelefoni, då kopplar vi ihop människor. Man ringer ju en person på mobiltelefon, man ringer ju inte en plats. Och det där hände ju rätt fort, 25 år har det tagit för att vara där vi är, vi tycker att det gått rätt fort. Men det som håller på att hända nu, som kanske inte man tänker på dagligdags, det är det att vi håller just nu på att koppla ihop saker och ting. Man kallar Internet of Things eller 50 billion connected devices, många slogans för det. Men det är egentligen att koppla ihop saker och den evolutionen är jättesnabb. Vi tror att om 5 år, 2020, så kommer ungefär 50 miljarder saker vara uppkopplade runt om i världen. Och det här sätter ju stora krav på de nätverk och sånt som krävs då för att koppla upp detta på ett bra sätt. Och det är självklart driver ju vår affär, så det ser vi väldigt positivt på Ericsson. Sourcing på Ericsson. Det är så här, om vi tittar på vår omsättning, ungefär 60% av vår omsättning på 228 miljarder spenderar vi också till våra leverantörer. Vi har ungefär 35 000 leverantörer globalt på Ericsson. Man kan säga så här att de centrala funktionerna där vi har produktutveckling och tjänstutveckling som vi säljer runt om i världen, där har vi mycket, mycket färre leverantörer som vi hanterar. Mycket konsoliderat. De flesta bulken av leverantören det ligger ute i våra regioner, mycket lokala tjänster, produktleverantörer ute i de här 180 länderna som vi är. Så det driver mycket leverantörsbasen. 1400 som jobbar inom inköp. Det är en ganska stor maskin. 900 av dem anser vi vara strategisk inköpare på något sätt eller jobbar med strategiskt inköp. 400 på operativt inköp, 100 ungefär med verksamhetsutveckling. Vi hanterar 5 miljoner fakturer. Det är en ganska stor utmaning i sig också. Vi jobbar med i 3 stycken arbetsflöden. Det är inte svårare än så här egentligen att jobba med inköp. Men de här flödena är jätteviktiga. Man tittar på det här mittenröret. Man köper ett objekt.
en tjänst eller en komponent eller en produkt, vad det nu är. Och det gör man helt enkelt som vi kallar source to agreement, man upphandlar den på något sätt. Sen så ska man då lägga order på den och betala fakturan, ungefär så enkelt är det. Men det här är givetvis ett kapitel i sig, hur man kan driva det där oerhört professionellt. Här finns väldigt mycket avancerade, intressanta affärsmodeller. Hur ska man komma in tidigt och påverka uppdragsgivarna inom inköp att driva mot rätt leverantörer, få en professionell upphandling, få bästa priset, få bästa produkten och så vidare. Jag kommer inte ägna dagens presentation och fokusera på den här mittenröret. Det skulle kunna vara en presentation i sig som kan lägga många timmar på, oerhört intressant, men i mån av tid så ska vi fokusera på de översta och understa. Så man köper objekt, man köper alltid från en leverantör. Och det är manager supplier. Och på Ericsson är det så att vi hanterar ju många leverantörer. Med många leverantörerna så köper vi gång på gång på gång ganska länge. Och det gäller att utveckla leverantörer. För vi vill inte hålla på att byta leverantörer kors och tvärs. För vi driver dem i rätt riktning. Och man köper, och den leverantören jobbar givetvis inom någon slags kategori av någon form. Och det är en profession i sig inom Ericsson att driva en kategori. Så det ska vi komma tillbaka till. Titta kort på utvecklingen av inköp på Ericsson. Kan man säga att vi började med för ett antal år sedan med den bottenplattan. Plattformen som vi la. Då kan man säga att vi fokuserar ganska mycket på det här mittenröret. Hur gör man en professionell upphandling? Vi satte dit bra förhandlare, vi satte dit upphandlare. Satte sådana bitar på plats. Avtalsstrukturer. Ordning och reda och ett bra inflöde in till våra avropande enheter, fabriker eller vad det nu må vara. Ganska stabilt, vi hade enkel typ av kategoriledning, det fanns på plats, enkel typ av styrning av leverantörer fanns också på plats. Men sen för några år sedan så bestämdes för att ta nästa kliv och gjorde ett väldigt tungt strategiskt jobb att säga att nu ska vi bli excellenta inom kategoriledning och vi ska dessutom se till att våra leverantörsrelationer skapar ett större värde. Det gjorde vi för några år sedan. Sen just nu kan vi säga att tycker vi att vi har kommit en bra bit på vägen. Vi ska fortsätta utveckla allting som ligger under, men nu börjar vi prata om vad vi kallar commercial excellence och att hur kan vi skapa ännu mer värde ur de här tre processrören. Väldigt intressant. Och det är massor med nya grepp man kan ta. Det är upp allt från olika affärsmodeller. Vi pratar om category management till ecosystem management. Vi pratar om supplier management och partner management. Vi pratar om responsible sourcing aktiviteter. Massor med olika aspekter som vi bygger på för att skapa ännu mer värde som sourcingorganisation in mot Ericsson. Men jag kommer hoppa tillbaka till den där mittengrejen där, för det är det som fokus är för dagen. Idag. Så låt oss börja med category management. Så här ser vi på category management. Om du tittar på den där triangeln, den tjusiga bilden där, så har vi ett kategoriteam av någon sort. Det kan vara typ ett område, elektronik. Ett kategoriteam inom elektronik kan vara minneskretsar. Små RAM-kretsar av någon form. Till det teamet så knyter man sig R&D, alltså vår utvecklingsorganisation. Man knyter logistikfunktionerna i vår supply-maskin och det är inköpare från sourcing. Så det är absolut jätteviktigt att det är ett tvärfunktionellt team. För titta på vilka är kunderna av det som våra leverantörer levererar. I vårt fall, en av kunderna är faktiskt vår utvecklingsorganisation. Leverantörerna levererar in en produkt in ett utvecklingsprojekt som sen ska bli någon slags slutprodukt. Det är en kund. Sen går den där produkten in i en slags volymproduktion. Och då blir självklart logistikapparaten den andra kunden. Det är kunderna, mottagarna, det som leverantörerna levererar. Om vi inte har med dem i kategoriarbetet så skapar man inte så där jättemycket värde av det. Bara sourcing sitter där och försöker lista ut vad vi vill styra leverantörsbasen. Så tvärfunktionellt. Bara ett måste för att driva kategoriteam bra, ska jag säga. Annars kan vi säga kategoriledning för oss, det handlar mycket om att hantera leverantörsbasen, sätta vilka leverantörer vi vill jobba med, vi pratar om preferred supply list. Vi har olika modeller, vi har analysmodeller, mycket dataanalys, hur mycket spänn har vi där, många komponenter har vi där. Olika modeller för att driva strategi framåt inom kategorin.
Market intelligence sätter vi här också. Det betyder egentligen att man ska förstå vilken marknad som de här leverantörerna finns på, vart den är på väg, vilka teknologitrender det är, vem köper vem av leverantörerna och så vidare. Och där måste man proaktivt vara ute och försöka lista ut vart marknaden är på väg. Risk management är en väldigt stor del. Jag kommer inte gå jättedjup på det, men där är det faktiskt väldigt viktigt för oss. Det är att förutspå risker, proaktivt agera på risker. Samla upp data så att när riskerna händer så vet man hur man ska agera. Till exempel så för varenda komponent, vi pratar 30 000 komponenter som vi hanterar på Ericsson, så har vi en geografisk GPS-koordinat var den är producerad. Så händer det en kärnkraftsolycka i Japan så kan vi snabbt i Google Earth bara visa, sätta en ring kring det här är riskzonen, och så kan vi snabbt veta att de här komponenterna från de här fabrikerna är riskzonen för att det skulle kunna vara inte de kan leverera, och då kan vi inom timmar vara ute och köpa upp så mycket som möjligt som finns på marknaden. Vi kan starta igång projekt för att mitigera de här riskerna på något eller annat sätt, designa om. Och det är en konkurrensfördel faktiskt, för det händer i en global värld, så händer risker. Det är jordbävningar och så vidare. De händer. Sen självklart är kategorilening handlar om att förstärka vår teknologiska eller prismässiga, så att säga, kostnadsmässiga ledarskap på olika sätt. Styrning av kategoriledning, vi kan säga att vi delar upp i grupper. Vi har en toppnivå där man sätter mer industriella krav. Vi är på väg mer mot Kina eller Asien, vi är på väg mer mot USA. Vi kanske ska styra leverantörsbasen hit eller dit. Sen har vi styrgrupper kopplat till olika kategorikluster, så att säga, elektronik, en mekanik, en annan mjukvara, en tredje. Ganska stora områden. Den gruppen, styrgruppen, bestämmer vilka preferred suppliers vi ska ha. De bestämmer vilka strategier vi ska ha. Men det är teamen som rekommenderar det. Men de bestämmer faktiskt inte enfaldigt själva. Utan de rekommenderar till styrgruppen. Det här vill vi ha godkännande för. Teamen som styrs av en kategoriledare. Det är en egen profession på Ericsson. De jobbar heltid som kategoriledare. Och som sagt, tvärfunktionellt teamen där är tvärfunktionella med R&D och supply till exempel. Supply classification, vi pratade om preferred supply list. Så här definierar vi det. Det här är ingen rocket science på något sätt. Vi har våra preferred suppliers. Det är dit vi vill styra våran spend. Det är de vi investerar i, de leverantörerna. Vi har godkända leverantörer som man kan absolut använda. Men vi försöker ändå styra affärerna mot toppen. Vi har ett antal leverantörer som ligger på observationslistan, som vi kallar det. Det är de som är antingen på väg ut, som vi är osäkra på om de verkligen håller måttet. Eller intressanta leverantörer som vi vill testa företag på väg in. Sen har vi face-out-leverantörer, det är de bestämt oss att göra oss av med. Det kan ta lite tid, men det är en tydlig riktning på det. Sen finns det band och det är väldigt få leverantörer, men vi kanske typ vi är i någon legal konflikt med eller liknande. Och de är helt enkelt band. Och för att visa lite, och nu tar jag hårdvara som exempel på hur vi styr affärerna mot de här leverantörerna, så kan du se hur vi har jobbat över åren. Den blåa längst ner, det är våran preferred supply. Det här är alltså då procent av våran inköpsvolym eller spend, om man nu kan uttrycka sig så. Där ni ser att vi har utökat preferred suppliers. Vi har de här approved också som mycket väl är godkända. Vi har en liten slatt som ligger och jobbar med observation som ligger på 8% någonting. Och vi har ungefär 1% av affären som går till de som har face out. 1% handlar mest om att de sitter kvar i några gamla produkter som vi känner att vi behöver inte designa ut dem. Så mycket investering behöver vi inte göra för att bli av med dem. De får dö med den produkten när den dör ut på marknaden eller någonting liknande. Så att vi ligger och skvalpar med lite face out leverantörer. Men man ser här att vi har en god styrning mot våra preferred suppliers. Och tittar man i nya projekt så ser det ännu mer ut mot preferred suppliers. Så det här är ju att koncentrera affären till de leverantörerna som vi vill investera in för att de ska investera i oss. Det handlar mycket om det. Men ett annat sätt att koncentrera affären till färre leverantörer, det är ju faktiskt att jobba med att reducera leverantörsbasen. Och det här är då ett exempel leverantörsbasen för de här 30 000 komponenterna. Där vi har gått från ungefär 400 leverantörer för 2008 till drygt 200. Så det är närmast en halvering. Och under den här tiden har vi köpt på oss 5 stycken stora bolag som adderade bara på massor med leverantörer.
Så det går att jobba med konsolidera. Vi tycker det här är en ganska balanserad nivå. Vi tror inte vi ska reducera så mycket mer. Men det här handlar ju om att aktivt bestämma sig för att driva leverantörsbasen i en viss riktning. Segmentering av kategorier. Då är det så att vi strategiskt jobbar på olika sätt i olika kategorier. Och det här använder vi som modell. Och det här är vad man kallar chessboard-modell. Jag vet inte om ni känner till den, läst om den. Jag tror det var A.T. Kearney som tog fram den här modellen en gång i tiden. Och det är egentligen att titta på vilken maktbalans har man mellan säljaren och köparen helt enkelt. Och köparen är då Ericsson i det här fallet. Där vi ser att den övre vänstra rutan, där leverantören har mycket mer makt än vi har, det är ingen bra ruta att vara i generellt sett. Man kan tro att drömläget är en nedre högra rutan, som vi kallar leverage. Absolut, jättetrevligt område att vara i, men de leverantörer som faktiskt skapar mest värde för oss, de ligger i den övre högra. Där vi har en ganska balanserad, för de skapar så mycket värde för oss, så genom det så får vi ett beroendeförhållande till dem. Men vi skapar mycket värde för dem också. Så vi hittar en ganska balanserad, typiskt win-win-område. Och det här jobbar vi aktivt med i olika kategorier. Det övre vänstra hörnet, som sagt, där vill man bort från. Det är lättare sagt än gjort. Jag ska ta ett exempel på hur man kan sitta fast på en leverantör i många, många år. Vi har kanske 3 miljoner rader kod eller som ligger baserat på Intel-processorer i våra produkter. Och byta från Intel till AMD-processor innebär att man måste skriva om en herrans massa kod. Ni kan tänka er liksom när man kommer till nästa generation och man har läge på att byta till processor. Nej, man sitter låst i 10 år kanske mot Intel. Typiskt övre vänstra hörnet, och hur man ska hantera de situationerna kan man fundera på vilken taktik. Då vill man dra sig till höger, men det är inte alltid det går, ska jag säga. Men man måste agera och försöka dra det så långt till höger som möjligt. Däremot mellan de andra två så kan man faktiskt gå i båda riktningar och det är helt okej. Och det, så att säga, det intressanta, den övre högra, det handlar mycket om de här långsiktiga leverantörsrelationerna, de här riktiga tunga samarbetena. Nedre högra, där pratar vi om sourcing. Typiskt våra duktiga, mest taktiska förhandlare som bara kör hjärnet. Man har många leverantörer, man har multiple source, man har en bra maktposition. Här pratar de om de här riktigt taktiska förhandlarna. De är sitt S i den rutan, det är precis där de ska jobba. Det är inte nödvändigtvis samma personligheter som ska jobba i den rutan ovanför. Och bara för att visa, det här är bara mappning, vi är jättesnabbt, inga detaljer här, bara mappning och se att här har vi mappat en massa med kategorier, bubblorna är någon slags motsvarande volymvärden vi har. 2012 bestämde, och så har vi satt riktningar i strategierna, och 2 år senare så ser ni mönstret, man, vi har rört den snett neråt höger och det är dit vi vill ha den. Så det går att påverka det här och sätta en strategi inom kategoriområden. Så här använder vi som modell. Vi använder inte Kraljit-matrisen så mycket som många andra gör. Så, nu går jag in på Supply Relationship Management. Man kan säga så här, vi delar upp det i 2 delar. Det ena är vad vi kallar governance, det är själva styrningsdelen. Det handlar om att hålla ordning och reda på en leverantör. Det är kontraktshantering, de generella kontrakten, hur de följer kontrakten, efterlever kontrakten. Det handlar om performancemätning. Att driva performance hos våra leverantörer är jätteviktigt, en stor del av engagemanget. Och det gör vi på olika sätt. Vi driver det med ett så kallat performance card, alltså en utvärderingsmodell som vi kör. Upp till 4 gånger per år med leverantör. Vi ratear dem på olika kriterier i olika områden. Oerhört kraftfullt. Så om ni inte gör det och mäter er leverantörer och ser behov, gör det. För det är precis som betyg i skolan för unga. Det funkar. Siffror funkar på leverantörer. Väldigt enkelt knep. Risk exposure, jag har varit inne på det. Man måste analysera leverantörer utifrån olika risker och processer. Alltså verkligen se till att deras processer matchar våra processer. Det kan vara logistikprocesser eller andra typer av processer. Sen är det så att vi driver då värde med leverantörerna också, och det här är ett lite mer spännande område. Men har man inte vänstersidan på plats, då ska man inte lägga tid på högersidan, för det är liksom fundamentet. Då pratar vi om att jobba långsiktigt med teknologier, vi pratar att utveckla kommersiella modeller, innovativa kommersiella modeller av olika former, djupa samarbeten och hur man driver supply chain excellence, innovativa supply kedjor och så vidare.
Här lägger vi mycket tid, men vi kan inte lägga det med alla leverantörer. Och det tittar vi på den här bilden. Det är så här vi gör. 1% av leverantörerna, varken vi kallar full executive, det är där vi lägger krutet på just den här högersidan av huset. Så om vi ser här, bilden försöker förmedla någon slags att vi lägger mer och mer value creation, som vi kallar den bilden, ju längre höger man är. Och då har vi full executive leverantörer. Vi segmenterar leverantörerna enligt det här. Så 1% av leverantörerna. Collaborative är nästa nivå, lite mindre av allting, men fortfarande viktiga. Det är ungefär 8% av våra leverantörer inom det här området. Och så tactical är 20% ungefär. Och transactional ligger på 70% ungefär. Där ligger bulken av våra leverantörer. Vi vill göra så lite som möjligt med dem, men ändå hantera dem. Och bara för att få en känsla av vad det här relationship management, ska jag bara visa en bild. Jag ska inte gå in på detaljerna, men för oss på Ericsson så är det här ett helt framework. Vi har segmenteringsmodeller, vi har segmenteringsverktyg för att stötta inköparna att segmentera. Vi har en modell för att driva de här värdeskapande aktiviteterna. Vi har strategitemplates för en hel process. Vi har informationsportal där vi lagrar information. Vi har performancekortet, vi har status and risk card. Vi har till och med rollbeskrivningar för detta, en roll inom en inköpsroll. Vi har träning, vi har en hemsida och vi har massor med dataanalyser i ett verktyg. Så det här är stort, det här är viktigt och det är jättekul, och jag lovar dig att det betalar sig att investera våra leverantörer på ett strukturerat sätt. Så. Jättebra. Mycket intressant. Man behöver hur mycket tid som helst för att prata om sånt här, eller hur? Oh, ja. Men vet vad? Jag skulle vilja att både Magnus och Thomas kommer upp på scen tillsammans med Johan. Och så har vi några minuter där jag funderar på Thomas. Du har jobbat på Ericsson. Ja. Håller du med om det här, eller är det här bara önskedrömmar som... Jag har lärt mig väldigt mycket från min tid. Jag har varit 14 år på Ericsson. Och om jag ska nämna en sak så kan det vara att mäta inköp. Att om man mäter till exempel supplier code of conduct, om man mäter sina besparingar, om man kan förmedla det till verksamheten på ett bra sätt, då tror jag chansen ökar att man får förtroende för inköp. Men just det här att mäta vad man gör och också kanske dela sina mätetal med verksamheten. Inte bara ha mätetal på inköp i sig, utan att kanske man frågar verksamhetscheferna, vad har ni för mål? Och så tar man de målen som inköpsmål. Det är väl någonting som jag har tagit med mig, för att nämna något. Jag tänker på en grej. Här är Thomas bild med lite hur han ser på tillvaron inom det här med inköp. Och du har några som är lite intressanta. Du har business partner och du har business consulting skills. Det är ju egentligen lite säljande roll. Jag tycker... Vad vi jobbar med, att försöka få ut inköp på bästa sätt i organisationen, eller varför pratar jag tror ett sätt som har varit framgångsrikt både på Tieto och Ericsson, det är dialogen med verksamheten, att träna inköparna i konsultativa skills, och att vi har typ en säljare från inköp som är ute och pratar med verksamheten och tar in frågeställningar, så att man inte bara får ett mejl, gör den här upphandlingen och sen är det tyst, utan att man sitter i en dialog. Vad har ni för mål? Vilka inköp kommer ni göra under året? Så att man har en slags kamerrelation med verksamheten. Och det har funkat väldigt bra. Jättespännande. Magnus, ja. Känner du igen dig i det här? Jag fastnar lite på riskerna. Lite coolt att ha en GPS, eller hur, ute på de olika sajterna för att se vad är det som händer. Absolut. Gör ni så på Clas Ohlson? För ni måste ju handla hem för 90% av verksamheten som inköp, eller vad är det? Ja, kanske inte riktigt. Men det är en stor del, och det är klart att det är viktigt. Hela inköp och hela logistikkedjan måste hänga ihop för oss också. Vi lever ju i en ganska konkurrensutsatt värld och ska hela tiden se till att ni som är våra konsumenter, förhoppningsvis i publiken, några stycken också, verkligen... Att produkterna finns där på hyllan eller i webbshoppen när ni vill ha dem. Och då måste ju hela det här flödet också flyta väldigt bra. Sen ligger vi ju med ganska långa leveranstider. Vi är ju inte en tillverkare som Ericsson är på samma sätt. Och vi kanske har säkerhetslager på ett annat sätt också. Så att det går inte riktigt att jämföra. Men det finns ju givetvis komponenter av det också som är viktiga för oss. Det här tvärfunktionella... Mm. Som du pratas om, det är ju en av de trenderna som vi har sett är oerhört viktig, och det är ju inte en trend, det funkar ju inte utan att man tittar över hela
delen. Hur jobbar du tillsammans? Du är ju supply chain manager, ja, eller exakt. Hur jobbar du tillsammans med inköp? Och jo, nej, men det, jag tror också, som Lars var inne på, vi jobbar också med kategoristyrning i vår organisation. Och där är det ju ännu mer så när han pratar om att supply och R&D och inköp sitter ihop. Då, så lägger vi ju till även marknad och försäljnings- och liksom butiksledet. Då, va? Så att det finns ju hela tiden en balans egentligen mellan att se till att få ut det som våra butiker efterfrågar och kunderna efterfrågar och att vi gör det på ett kostnadseffektivt sätt. Men vårt absoluta stora mål är ju väldigt mycket kopplat till kundnöjdhet, kundservice och försäljning. Så att vi är väldigt kunddrivna i det perspektivet och det måste vi vara som en detaljhandel då. Johan var ju lite besviken att ni inte vann handslaget, eller hur? Absolut. Men Magnus blev ju Supply Chain Professional of the Year förra året, vilket är stort i Sverige. Och jag vet att ni hade väl också någon, eller hur, i Peter Kraljik Award. Jajamän, på tal om. Så det är lite vinster här framme. Hur känns det? Johan, har någon fråga sådär spontant som du känner du vill ställa för att vinna nästa år kanske? Eftersom jag är mjukt så kommer jag att ringa er och prata om hur man håller talet då, när man tackar för priset. Så det, vi kan ta det då. Ja. Men jag har en annan fråga, en tanke som har slagit mig lite grann när ni beskriver alltså en väldigt strukturerad process. I offentlig sektor så är vi ju lagstyrda. Och vi kan väl ibland känna att den där lagstiftningen hämmar oss i processen. När ni betraktar er process, den här är ju inte styrd av någonting annat än era egna beslut. Men jag uppfattar ändå att den är väldigt detaljerad i sitt sätt att beskrivas och genomföras. Hur ser ni på det? Hur ser ni på graden av strukturering i processen? Hur mycket frihet finns det för den konstnärliga utformningen av en bra affär i era företag? Ska jag börja svara? Nej, men det, jag tror jag nämnde det också på min slide här. Det är klart att i den bästa av världar det är när höger och vänster hjärnhalva får prata med varandra. Vänster som är den lite mer logiska, analytiska, och höger som är den lite mer kreativa. Man måste tänka en helhet givetvis, men vi försöker ju också hela tiden jobba med den här analysen och precis som Lars beskrev, ett antal scorecards och analyser och såna här saker som man tar till leverantören. Men sen så när man väl kommer till en förhandling runt en produkt så är det ju väldigt mycket kreativitet också och lösningar. Hur ska vi plocka hem det här? Kan vi göra så eller göra så? Det finns inte alltid ett rätt svar, utan där är det ju väldigt mycket hur den förhandlingen går. Och det är ju faktiskt ner till kanske en individ i vissa fall om man lyckas göra en riktigt bra förhandling. Jag tror att tillbaka den här bilden och kommer ihåg med de här fyra rutorna. Alltså, vad vi ser är att det är lite olika typer av personligheter som kan sitta. Har man en situation där man faktiskt kan styra precis den här bilden, där man har en ganska bra tyngd som kund, så har det en typ av individer som jobbar på ett visst sätt. Medan däremot i de här övre delarna, då har du folk som är verkligen duktiga på att samarbeta tvärs över gränser, tvärs med leverantörer och katalysera den typen av miljö på ett annat sätt. Så det är också, det är inte one size fits all på något sätt, utan det gäller att mappa in individer på ett bra sätt. Men helhetsperspektiv generellt sett, det är jätteviktigt. Vad står ni? Jag kan lägga till bara att jag tror att vi jobbar väldigt lika privat och offentliga sidan. Vi vill ju också alltid upphandla i konkurrens, och vi vet att ställer vi tunga leverantörer mot varandra, då får vi ofta bättre kvalitet, bättre pris och bättre värde. Så jag tror vi jobbar väldigt lika varandra. Vad står ni inför utmaningar nu? Vad ligger på agendan att ta tag i när ni åker hem härifrån? Jag älskar att konsolidera antalet leverantörer, så jag körde igång ett litet städarbete här under hösten. Så att jag börjar med att sätta en regel att för varje leverantör vi lägger till på Tieto så tar vi bort två. Och det är någonting vi har kört väldigt hårt under hösten, så vi har minskat med 500 leverantörer per månad under hösten. Så nu är vi ner på 7000 leverantörer. Och man kan ju väldigt lätt räkna ut att ju färre leverantörer man har, ju bättre volymer får man, och man får bättre rabatter. Så jag har hellre ett 20-tal leverantörer som får lite mer pengar, och att vi blir viktiga för de leverantörerna, än att vi sprider graserna på många. Så nu är vi uppe i att 80% av våran spend går på 200 leverantörer. Så det kommer vi fortsätta jobba väldigt hårt med under våren. Magnus?
Vi fortsätter att driva kundfokus in i både inköp och logistikkedjan för helheten. Vi jobbar givetvis med vår expansion som är högt på agendan rent affärsmässigt och strategiskt för företaget. Och sen har vi också en liten IT-utmaning som vi håller på att jobba med. Så att där spenderar jag väldigt mycket tid just nu då, de delarna. Jag kan nämna en av våra utmaningar just nu, det är att ställa om lite, så det gäller inte bara inköp, det gäller hela vår verksamhet, att från en komma från vad vi kallar en telekommiljö med klassiska kunder och klassiska konkurrenter med vissa kravställningar, så ska vi in nu och slåss mot helt andra spelare när vi går in i det, och de här molnlösningar. Vi faktiskt börjar vi konkurrera med Amazon, med Apple, med den typen av såna här Silicon Valley-bolag i USA som har en helt annat tempo och jobbar på ett annat sätt. Och det är en omställning för oss. Mycket mjukvara, mycket systemprodukter och ledtider. Vi måste fixa kontrakt på veckor. Ni får inte hålla på i 6 månader för alla generella kontrakt, utan det ska gå snabbt, snabbt, snabbt. Och stora affärer och ut med dem mot kund. Hur hittar man kompetensen? Jag vet att jag var på ett seminarium tidigare där vi pratade mycket om big data, internet of things och alla de här bitarna. Och då säger man så här att morgondagens analytiker inom supply chain och inköp, de finns egentligen inte idag. För du måste kunna konsolidera så mycket information och förstå omvärlden på ett sådant sätt att du ska kunna omvandla det till en fysisk produkt eller en tjänst. Jag tror alltså kompetensen finns den. Och jag tror nu säger det är en förmån man har jobbat på ett stort bolag som Ericsson, där vi har som ganska en stor mängd folk, så man kan ju specialisera dem lite i viss mån. Men kliva in i de här affärerna, där pratar vi affärsmän. Det är liksom man, precis som man är en jätteduktig säljare eller sitter mitt i affären, precis så ska man inköpa dem. Man sitter mitt i affären och drar ihop olika lösningar. Sen måste man support från processer och organisationer kring analys och så vidare. Men de här riktigt tunga affärsmännen, de kommer inte sitta och hacka i en liten dator och göra big data-analyser, utan det måste man få hjälp från andra funktioner och ta fram. Så det är, jag tror vi glider mer och mer mot lite specialister, och så får man mappa in dem, i alla fall på Ericsson. Men som sagt, vi har en stor organisation så man kan specialisera folk lite mer. Hur ser ni på det här? Jag tror väldigt mycket på att kompetensutveckla de team man har inom inköp. Jag kommer själv från en liten ort, Åtvidaberg, och där finns det bara en fotbollsplan. Och där handlar det inte om att man kan köpa de dyraste spelarna, utan man får ta de killar och tjejer man har hemma på gatan och träna dem och odla dem till goda fotbollsspelare. Och så såg jag lite grann på inköp, att det finns ingen superinköpare på företaget Y eller X eller Z, utan investera 40 timmar kompetensutveckling om året i varje inköpare. Certifiera dem som vill, köra assessment med dem som vill för att stötta dem att träna i legala frågor, kommersiella frågor, finansiella frågor. Så jag tror stenhårt att kompetensutveckla på dem man har och göra det med små medel. Det kan vara att handla en e-learning för att certifiera sin inköpare eller någonting annat. Magnus, om jag kommer till en Clas Ohlson-butik om 5 år. Ja. Går jag ens in där eller har jag en 3D-skrivare hemma som skriver ut den där kaffeapparaten? Eller, för du behöver inte köpa in någonting imorgon, utan det är egentligen transporterna på väg är väl 3D-skrivare som håller på och producerar under tiden hem till mig. Eller hur kommer det se ut om 5 år? Ja. Så vi behöver ingen retailer. Vi får väl se. Eller hur? Ja. Vem vet? Det är lite spännande. Det är lite spännande att följa den vägen. Ja. För oss, vi gäller ju för oss, och jag menar, vi har ju samma reflektioner och reflekterar tillbaka till Lars igen. Jag menar, de här Amazon och de här som dyker upp på marknaden, de är konkurrenter till oss också givetvis. Va? Och för oss gäller det ju hela tiden att ligga i framkant och göra ett bra jobb och hela tiden se till att ha kunden i fokus och tänk på service. Och varför ska man gå till en Clas Ohlson-butik istället då för att handla på nätet? Jo, men vi kanske behöver hjälp, man behöver stöd och så vidare. Va? Så att, jag tror vi har en roll att fylla framöver också. Kul. Ja, vi ska göra vårt bästa i alla fall för att alla kunderna är nöjda. Ja. Sista bilden här, sourcing och supply mognadsgrad, det låter ju fint, eller hur?
I min värld ligger ni längst upp till höger, står ju till och med detaljhandel längst upp till höger där. Det vill säga att man är väldigt SRM, Supplier Relationship Management, det är det som gäller. Man samverkar, man hittar på nya saker och innovationer och priset kommer, det är underordnat. För man tittar mer på livstidscykeln och allt det här. Är ni uppe i högra hörnet? Jag tror det är väldigt viktigt att vara ödmjuk inför det här, men att vi jobbar hela tiden med att förbättra oss i alla områden. Och något vi jobbar hårt med den senaste tiden är corporate responsibility. Vi jobbar mycket med supplier code från våra leverantörer. Att alla de 7000 vi handlar från så ska varenda en skrivit på våran supplier code of conduct. Och jag har bråkat lite grann den här nyårshelgen med en stor jätte, amerikansk mjukvarujätte som inte ville skriva på våran code of conduct som baseras på FNs rekommendationer. Men efter ett par veckors interaktioner och att lyfta frågan till deras koncernledning så förstår ju de att det här med supply code är något viktigt både för deras företag och för vårt företag. Så det tycker jag är ett tecken på mogna företag som jobbar även med andra värderingar än bara de hårda lådorna. Mm. Jättebra. Ja, jag ska säga, vi gjorde ju så att vi testade oss, som du nämnde förut, genom att första gången bara se vad står vi som organisation och jämföra oss med andra stora bolag, globala bolag, med den här Peter Kraljik-utvärderingen som var någon slags tävling. Men det handlar om vi ville bara testa oss själva och komma ut ur det som organization of the year, vilket var väl ett kvitto på att vi har kommit långt. Och jag tror det generellt, jag är tillbaka till vad vi jobbar väldigt mycket nu, det är... Vi börjar prata om värde. Jag snackar mycket om värde, men egentligen värde är värde över kostnad. Alltså när ni ser en ekvation är över sig, dividerat med. Alltså när man känner att man har krämat ur kostnad så mycket som möjligt, då måste man börja jobba med andra parametrar. Och då måste man börja jobba med täljaren. Hur får jag ut mer värde för den kostnad som ligger? Och där tror jag mycket kreativitet och innovation kommer in och nytt. Och det finns faktiskt inte så mycket från den akademiska världen att hämta det här heller, utan där får man faktiskt skapa sina egna idéer och utveckla dem. Jättebra avslutande ord. Är du nöjd, Johan? Ja, alltså jag tycker, som när jag sammanfattar det så kan jag se att det finns många saker som förenar oss i sättet att resonera. Jag tycker som du säger, Thomas, det finns områden där den offentliga köparen har en ganska stark position att kräva till exempel hållbara krav av sina leverantörer, och jag tror att vi som offentliga köpare har en uppgift att gå före i det också. Men sen tror jag att det finns ett värderesonemang att vi behöver föra över. Och jag tänker lite grann på Mikael Hallqvist och Gävle kommun som har 17 000 leverantörer. Och man är en som jobbar med inköpsfrågan på heltid. Lite grann i jämförelse. Vi har utmaningar att göra. Och ambitionen är att vi ska ha fler leverantörer. Också med utgångspunkt på ambitionen. Med andra syften. Och det är en del av det som vi pratar om. Vad är sociala möjligheter och hållbara krav ställda i vår närhet. Det vill säga möjligheten till arbetstillfällen och så vidare. Så att det är lite olika, men jag tror att det finns väldigt mycket lärdom att göra. Jag tror att sådana här tillfällen att lyssna in varandra är de bästa tillfällena. Så att det bara hör av er när ni vill låna någon av de här eminenta människorna till era personalmöten med era organisationer i framtiden. Stort tack! Tack så mycket!